Riktigt billiga coins går in på fifacoinzone.com och använder rabattkoden BoysFIFA så får 5% off. Och samma på Goldlaw för FIFA Points för 5% off med BoysFIFA. Välkomna till nya byggt upp. Idag har jag tänkt ge er en fotbollsvlogg nummer 2. Och jag klarar inte av att snacka medan jag har mina hörlurar i. Det är asvårt. För jag har musik så här samtidigt som jag, fan heter det, som jag vloggar. Men idag får ni en fotbollsvlogg. Jag ska på Göteborg och kolla på Häcken mot Malmö. Och jag är jävligt taggad. Det blir extremt jävla roligt. Man ska försöka så här få Malmö att vinna på bortaplan med sitt B-lag typ. För att, de typ måste ha sitt B-lag för att de kör Champions League på tisdag. Och det blir lite svårt för dem då. Så det blir lite intressant att se hur det går. Men nu ska jag gå till tåget. Jag är så jävla anförd, jag får gå så jävla snabbt. Jag har ju så jävla bråttom. Men jag ska dit med min pappa och hans flickvän och barn typ. Han ville att de skulle hänga med så fick de väl göra det då. Inte så mycket annat att säga typ. Lycka till Malmö och så går vi till matchen. Jag går till tåget nu, vi ses där. Match time! Man är så jävla nära planen på den här arenan, det är helt sjukt. Vladimir Rodic vinkar precis till mig, fan vad coolt. Han gick där, typ asnära mig. Och så jag bara vinkade till honom, så vinkade tillbaka, fan vad coolt. Ja, den är hård. Den är jämn. 0-0 är rätt tid. Nej, det är inte alls. Fan, nej. Man blir så väl att vinna. Fucking jävla Häcken. 1-0 Häcken i 76 minuter. Vad tycker du om arenan på riktigt? Sög. Va? Är det sämst? Den är liten. Ja. Arenan är liten, ja. Men annars var det helt okej. Så det var en rätt ointressant match. Men vi får hoppas att Malmö tar det på tisdag. Så det är nice. Jag har så jävla hög musik med mina händer. Det är helt sjukt. Alltså jag ganska kan prata. Vi går för en askan och rätter igen. Yeah. I alla fall. Det är typ slutet av vloggen. Och tack för att ni kollat. Jag kan ju klara lite av på andra de här. Men jag ska i alla fall. Tack för att ni kollat på den här vloggen. Malmö förlorar med 1-0. Men på tisdag ska jag faktiskt inte på matchen. Men jag ska sluta Celtic ändå. Så tack för att ni kollat på den här videon. Så ses vi nästa gång. Nu ser jag anfört. Hej då.